Jaha. 3 av 5 avklarade. Eller 3 av 6 blir det kanske snarare. Om vi inte har dött innan dess. Mm. Ska vi kolla vidare på nästa? Djurens... Nej, apornas kund. Den här är lång. Den här är 45 minuter och 50 minuter. 44. Och 44 minuter trailer. Ja, ju. Så jag vet inte om jag tror på det. För det är ju samma trailers på alla DVD-erna. Men det är så olika speltid på alla olika DVD-erna. Fast den är så olika som egna ungar. Mycket fulare. Så tar de hand om dem. Vänta. Va? Ja. Det står ju verkligen det. Ja. Så de hittar honom och bara, fy fan vad ful. Ja, det är som att man bara filmat till savannen. Ja. Så min skatt, snart ska du få träffa din far. Är det verkligen reaktionen när fucking flygplan startar? Alltså det är mer en alltså, avancerad animation här ändå. Det är fler bilder till varje animation. Ja, det är inte tre utan fyra nu. Här får man ändå säga att Dingo Pictures har lyckats. Och precis efter det så var det... Jag trodde det var hennes replik först. Badippa, badippa! Ljudet är helt osynkat. Jag tar med honom hem. Fågeln som flyger baklänges där. Vad fan är det? Det är ju bara en katastrof. Inget som stämmer. Alltså, jag har bara sett 6,5 minuter. Alltså bara gå och hänga med den. Den känslan där. Åtminstone sett 10 va? Raja lärde honom djurens språk och beskyddade honom så ofta det bara behövdes. Detta är andra gången nu som vi ser en fågel som pratar rätt in i kameran och typ ligger i den här. Varför? Vänta lite, var den pilen i hans blåsrör? Jag vet inte, den lilla blåsrör, Jag köper inte det, alltså. En dag får jag tag i er. En dag ska jag få min egna Dingo Pictures-film. Nu jävlar. Det var en ballong, den var taget. Ge mig ditt mirakelvapen. Det där är fan det jag vill göra också just nu. Oj, vad en spegelbild. Så ambitiöst. Fort, Raja! Där! I vattnet! Ja, men nej. Vad finns det där? Jag kan inte se något. Det där är väl inte jag? Ja, visst är det du? Men jag ser ju helt annorlunda ut än du. Så har man upptäckt det förrän nu. Ja, men dum i huvud. Tarzan, vad gör du för något? Nu ser jag redan mycket bättre ut. Ja, ni är så jävla skitäckla loopar. Det ser ut som er. Vad fan? Varför går hon så här? Det är som en gård alltså. Ja, det är som en gård. Som att man är på en sån, fan heter det? Korsar. Ja, precis. Det är liksom som att man går på en sån. Men det är det va, att Dingo Pictures, de har ju gjort sån här motion capture till alla sina filmer. Ja, det är klart. Det är realistiskt egentligen. Du liknar ju bara din far. Och var finns min far nu då? Det vet jag inte. Men jag försvinner inte. Jag stannar hos dig alltid. Ja, någonting är fel alltså. Ja, någonting är väldigt fel. Det är som att allt ljud har lagts för sent. Det kanske var så att detta var den sista filmen som de dubbade. Och de tyckte bara, vi måste bli färdiga med denna på typ 5 minuter. Och de sa bara, spela in det snabbt som fan, det får inte vara synkat ingenting. Låt den ligga, Tarzan. Den är säkert farlig. Plötsligt öppnade sig medaljongen och en liten bild blev synlig. Skulle man inte animera det? Det var jobbigt som fan. Ja. Vad är det? Ge mig den. Nej! Jag har sårat honom. Jag kan inte komma hem mer. Då kommer han att döda mig. Satte den utanför bild. Tryckte bara på ner. Det ska ner vara. Jonas är där på satt och läste också. Den här boken är så jävla lit. Ja. Det är ju skriftförsel han från Disney.
Ganska skamlös kopia. Ja, verkligen. Jag ska utforska denna okända kontinent. Kassan som fan skiter på sig när han pratar. En Apple Andra Squarosa! Nu ska du ha haft med Johan, alltså. Han hade kunnat debunka detta direkt. Alltså. Ja. Kan ni möjligen visa mig vägen tillbaka hem? Nej, sluta. Knäcker ryggen på. Kastar han till kukolivet. Ja, var tog han vägen? Han är borta. Den vita apfröken, hon var mycket fin. Mycket vackrare än Tjena och våra apflickor. Tjena. Ska fan döpa mig en unge till Tjena. Det är ju ändå rätt så praktiskt namn att ha. Då sparar man ett ord när man ska hälsa på en person. Tjena. Tjena. Tänker man brukar säga tjena tjena. Tjena tjena tjena. Det sista som står inskrivet är... Jag kallar han håller boken. Det är typ såhär mellan två fingrar. Linda? Han bara står där i mitten typ såhär. Du kommer. Professor Blomstein! Det är som att han ska ha en produkt han presenterar. Vad sitter han på den? Vad ser ingenting han satt på? Nu blir hon kidnappad. Tarzan, kom! Vi måste visa medaljongen för pappa. Det är liksom bara etablerat sätt att transportera sig nu. Precis. Ur vägen, fröken Blomsteli! Det är en vilde! Ja, nej. Hon säger fucking ja! Ja, jo, eller vänta, nej. Jag skjuter alla. Tabor, min vän, vakna. Sedan tog de hans betar ifrån honom. Det här är mitt sorgligaste djungelvål. Direkt efter detta kommer så här reklamfilm för så här elfenbensprodukter som Dingo Pickles. Det var så här mycket till när vi skaffade. Jag hör hemma här med min familj. Och om jag stannar hos dig? Ja, okej. Okay. Det var det. Ja. Och det är så det slutar. Om jag stannar med det så bara... Vad fan är det? Oh, vänta, va? Eftertexter? Oj, oj, oj. Det har ju typ aldrig hänt. Wolfgang Drexler. Det är som lite såhär påhittade man. Ja. Ja, ja, den var ju nästan värst tidigt bara för den var så himla långt. Ja, den var för jävlig. Vi har suttit här i över 3 timmar nu. Det var 2 filmer. Fy fan. Grisungen nästa. Kukariko! Det heter kuckelikul, försök fatta det någon gång. Okej, så det är en grej att han gav av fel. Du, din dumma tama tiger, jag ska hacka ut dina ögon. Jag måste ju se till att alla är vakna nu när grismamman ska få ungar. Fan vad tvärkast det är här alltså. Nu har väl ungen fötts också så vi kan, kommer inte se det. Så de kommer inte göra någon så här typ födselanimation. Tänk om. Närbild på när grisungen kommer ut. Ja. Man är så jävla avtrubbad nu efter att ha sett så här många. Jag vet inte vad jag ska säga om detta. Det är typ, det är samma skit om och med. Reglerna är dumma. Jag gör som jag vill. Du föddes för 2 minuter som har käft. Är du född igår då? Nej. Född idag faktiskt. Vad är det för... Är det så de tror att en uggla låter? Vad fan? Bara lugn, hoppsan. Va? Va? Du ska bara bli stor och tjock och sen ska du säljas. Jag vill inte säljas. Jo. Jo, det vill du. Gå och tvätta dig. Vad fan är det där? Alltså, det går bara upp och ner. Kallar du det animerad jävla pisshål? Alltså, fan. Det är att det heter hoppsan. Som att det verkligen var ett misstag. Alla de andra grisarna, de var riktigt bra. Ja. Du... Bara hoppsan, vad hände här? Will? Det var inte en syn jag trodde jag skulle se. Tagga ner lite med koljuden i bakgrunden. Det var lite väl. Men om Matilda vore fransk, hur skulle hon då låta? Fan, halva jävla filmen har gått. Ingenting har hänt. Nej.
Quack. Vad är det nu? Ni gör väl inte narr av mig? Quack. Jo, det gör vi. Var är hon? Det var köttare, eller hur? Jag tror det. Ja. Eller? Ja, jo, det ser så ut. En kannibal är tar upp sina vänner. Jag ville bara smaka lite, men du får gärna behålla det för dig själv. Det smakar hemskt. Det är griskött. Okej. Nu blir det intressant. Nu. Grisen har fucking ätit. Wait the fuck up. Vi innehåller 40% griskött. Det här är liksom, det här är deras svar på babe. En gris som äter grisar. 40% står det här. Woff woff. Nu är det inte ens dialog längre. Jag läser. Vad fan är det då? Okej, Nu är de överfall också. Det var det. Wow, alltså jag vet inte om jag kommer kunna hämta mig efter det här. Vi har verkligen bara gått vidare från mig. Vi släpper alla igen. Nej. Vad knasigt, käka gris. Vad är detta? Nej. Vi kommer gigantiskt fram. Hoppsan. Du måste skita på oss. Jag var inte beredd på det där. Vet du förresten att i Rabus film så, tyska versionen, här sjunger någonting om att han käkar bär. Och det är gott. Bär och björnar. Det låter nästan likadant på tyska. Så det är typ insinuerat att han också är kannibal. What the fuck? Ja. Och han sjunger typ att det är typ, jag vet inte om det är att han äter en välstekta eller någonting. Och det funkar inte med att det är bär. Nej, utan nej. Det är björnar. Tvättbjörnar. Det finns ju faktiskt inga andra tvättbjörnar i filmerna. Nej. Så att han har ätit upp alla de andra. Vänta, vad fan händer nu? Är det en jävla gris med mustasch och läderhosen? Kolla bort en halv sekund. Alltså det här bjuder på många överraskningar. Ja. Vet du inte vad som händer med oss när man blir så stor som jag? Vi får åka till en annan bondgård och där får vi själva små ungar. Hoppsan, det är Rappakalja. Vi får visserligen åka iväg men bara till slakteriet och där blir vi till korv och kotletter och bacon och... De flesta blir slaktade. Det här är liksom för små barn. Kannibalism. Djur som dör. Som föddes idag ska lära sig om döden nu. Alltså den här är ju... Helt sinnessjuk. Jag tar i alla fall det säkra före det osäkra och sticker. Du tror på mig den leder. Ont i skrattmusklerna alltså. Ja, det var mycket på en gång där. Kommer... Bilen ska köra om till säkerhet. Det skulle kunna vara det. Ja. Vid det här laget så kan vara som helst hända. De tar inte bara de stora grisarna med sig utan även några små grisar också. Ingen är säker. Jag ska till fucking slakteriet. Yep. Vill att bilen backar ut för de kunde inte göra att den vände. Snart fan är slakteriet. Yep. Snart är filmen slut. Den är inte slut. Den är en halv. Tänk hur det slutar med att han dör. 31 minuter. Ja, det kan sluta med att den här jävla grisen dör. Schlachthof. Ja då. Det är samma som fabrik som deras... Alltså det här är helt... Fuck du. Vad i helvete? Det var fucking avhugget i huvudet. Någon har ju verkligen flippat ut alltså. Alltså jag bara väntar på att vi ska få se en sån här decapitation. Det kommer i start. Okej,
Okej, så nu flydde grisen. Ja. Ja, det är samma by som allt annat har utspelat sig. Det måste ju betyda att Diggo Pictures universumet hör liksom samman. Mm. Alla filmerna utspelar sig i samma universum. Denna och Pocahontas och Toys och så. Eller så, nu slutar det lyckas. Alla de andra kommer dö. Ja. Men den klarar sig eller vad? Du ser ut som ett riktigt svin. Det kan man ju stå bort ur kontexten. Du ser ut som ett riktigt svin. Det här är säkert Diggo Pictures ploj för att fler barn ska bli vegetarianer. Liksom. Ska se detta när de är tre och bara blir förfasade för allting. Liksom. Eller så är det typ så här med att man ska bli så jävla sugen på kött när man ser det. Kan det vara? Fan, det är gött med alltså, kött alltså. Tänk alltså, Hoppsonsteak alltså. Det hade varit riktigt gott. Har det hänt dig något? Bara så här, psykologiska trauman. Så här. Sätter av hund med huvuden och så här. När hon är en dag gammal. Inte ens en dag. Det är bara på eftermiddagen. Samma dag som jag föddes. Okej, så hon lämnar de andra fem grisarna kvar där. Bara, ja. Jag kommer ta någon av er härnäst. I och med att jag försvann. Men, nej, fuck you. Precis. Bara, ha det så kul. Hej då, hej då. Ha det så bra. Alltså, du kommer dö, fattar du inte det? Och så kommer bara handen in. Munk! Det kan jag verkligen komma in en hand där som helst. Ja. Och där! Det var kuttades musiken av. Det är bland det värsta jag sett. Samma här, alltså. Så himla sjukt. Ja. Alltså, den värsta bilden var ju den när det låg en massa klövar och en huvud. Då är frågan, går det toppa där? Vi har en kvar vi ska kolla på. Jag tvivlar på att det går att toppa detta. Mm. Men den vi ska se nu är ju den med live action bitar. Det är bara deras trädgård. Ja, det är liksom så här en komposthög i bakgrunden. Och det är helt överexponerat. Det som är den här gamla kameran du hade. När den började liksom sjunga på sista versen. Ja, jo. Titta, vitbalansen blir åt helvete och allting blir bara fel. Typ. Det som gällde kung Arthur var verkligen något viktigare. Jävla klippning alltså. De har ju som samma idiotiska inklippsbilder i live action grejerna. Ja, snart kommer en fågel som sitter och får en grin som har filmat. Ja, där är han ju också. Alltså halsbarnet är lite en glorifierad kapsylöppnare typ. Ja, det är verkligen det. Så den draken alltså. Det ser ut som en av de dinosaurierna från den här Dinosaur Story, eller vad heter den som inte finns på svenska. Och så höll det på. Nu talar vi inte här mer. Ludvig, kan du gå ut och klä ut dig till en rolig idé? Det är ändå bra att han har en kapsyl öppnad runt halsen. Mm. Så här, för han blir törstig under inspelningen. Det är bara knäppa. Vem har knäppt ganska många? Du bad om dig själv, min vän. Och så är det helt tyst. Helt knäppt tyst. Alltså hälften av filmen kommer bara vara det här. En timme latare än vanligt. Mm. Det är fan ett... Det är en bedrift. Accomplishment. Ja, precis. Tur de grejerna som var jobbigast att animera och slängde in dem i de scenerna. Jo, jag ska ordna ett svärd till dig. Det kommer också hända utanför bilden. Och typ såhär att han kommer bara berätta. Sen hittar vi ett svärd. Excalibur. Han har upp det ur en sten. Ja, eller vilken variant kör han på. Det finns ju både den svärdet i stenen. Och att han får det från en Lady of the Lake. Det ser ut som att det är Lady of the Lake. Precis. Tänk att vara Donald Butt när det ska spelas in. Liksom. Då ser jag detta framför dig. Jag bara, det här är mitt liv just nu. Här ska jag göra rösten till. Då är det tur med aldrig ser hans ansikte. Liksom, jag tror antagligen bara därför han gick med på att göra detta. Kan vara, alltså. Ingen behövde veta att det var han som gjorde det. Ja. Många av de här gamla typ så här, skitfilmerna som röstskyltar har gjort. Alltså det finns ju typ inga... credits någonstans, att det är de som skulle ha gjort det. Det kan kanske vara de som har önskat och inte och komma med. Det här är ungefär hur jag ritar hästar. Kan inte rita hästar, aldrig kunnat rita hästar. Jag tror nog du ritar hästar bättre än den. Marginellt, inte mycket dock. Alltså jag tycker det är riktigt svårt. Ja, men du måste nu studera hästar länge för att få det rätt liksom. Ja. Men du har inte sett upp många avsnitt av stallkompisar för att kunna... Nej, precis. Kan det inte intuitivt liksom. Nej, jag menar jag ritar ju skit på hästar va. Mm. Alltså bad han Arthur ta med honom till Camelot. Kan inte bara snälla typ animera de här. Jag är ändå förvånad över att de inte gör så här ofta.
Faktiskt. Som en sån billig lösning liksom. Och när även det var avklarat stod det inte mer i vägen för ett festligt bröllop. Animera detta på helvete! Ja. Oj, Camelot. Aldrig sett en så inspirerad tolkning. Det där är ju runda bort. Ja, okej. Herregud. Det var 30 sekunder animerat. Ni kunde ju bara haft han berätta hela historien. Så. Det är det de vill göra egentligen. Jag tror inte ens de vill det. Vi önskar vi slapp göra detta överhuvudtag. Man hade velat höra originalljudet här. För att se hur dåligt inspelat ljudet är. Det blåser jättemycket i bakgrunden. Alltså. Ja, så det måste ju bara låta. Så ut som att hans mustasch var på stora korvar. Alltså. Han fäst under näsan. Ja, det är hoppsan. What the fuck up? Din tur, land, förlåt. Okej. Ja, ja. Japp. Ja, vi var så här nära att se hans huvud hugga så här. Det här var det värsta där heller. Nej. Det är inte ens topp 10. Nej. Alltså, Digger Pickers har överträffat sig själva idag. Alltså. Ja. Riddare? Vad är en riddare? En riddare, ja. En riddare är en som upplever äventyr och känner sin kung. Hade han den rösten innan? Ja, jag tror det. Han hade nog liksom derp-röst. Du låter verkligen... Derpy as fuck. Lancelot! Det var det vi fick se. Okej. Så snälla då. Wow. Alltså man undrar om de bara var lata. Eller om de trodde att det här skulle vara en bra idé. Jag vet inte. Alltså det... Borde du kolla på den där skogen? Hans näsa faktiskt. Det är det enda som sticker ut från hjälmen. Hans huvud tar upp halva hans kropp och så liksom. Så kollar de där bara. Det där är nu bland annat fönet. Det är som att de slant när de ritar den. Det var bara, nej. Det blev ett ansikte. Jag är ingen narkoman bara. Ja, om du absolut vill mista livet. Alltså snälla någon. Fan. Hoppa på hans mage. Men va? Så du ska ha både. Fucking bestäm mig, please. Ja. Det är Excalibur 2. Varför har ni inga armar? Alltså det är det. Ja, det är ju dum i huvudet. Som att han vill ha en sån här wife beater fast i metall. Och alla upplevde de många äventyr. Som vi inte kommer att visa. Och dessutom var de fortfarande utan hästar och i full rustning. Rustning? Det är som att han var tvungen att vända blad. Ning! Han räddade verkligen det. Så far om det var det som hände. Och trots att Parzival och Lancelot var de modigaste riddarna i sin tid. Visa detta för helvete! Alltså, ja. Man bara blir så jävla trött på detta nu. Man lyssnar inte på vad han säger längre. Nej. Nu är det bara... Nu pallar man inte annan mer längre. Ja, ja, okej. Så du bara hittar det nu? Ja, det var det. Grattis, slut. Även om det... Du fick knappt se någonting. Inget hände och så bara, nu är jag tillbaka igen. Ej, oj, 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 det här kommer från ingenstans. Och sen levde de borttygnade för alltid. Är det slut nu på riktigt? Ja, det var... Grattis, du klarade det. Du måste vara helt jävla fläng. Vi kollade på den uppladdade på YouTube av någon som... Som att sätta recensionerna. Ja. Okay, det var den sista Dinger Pyrrhus filmen vi skulle se. Mm. Vi har sett alla som vi har tillgång till. Nu är det slut. Tack för att ni tittade. Hoppas ni hade roligare än vi hade. Det kan inte varit så svårt. Nej. 4 timmar smärta eller mer. Ja, hur länge har vi kört här? 1:13. Då är det 5 timmar. 5 timmar har vi kört. Hej då, vi ses.